Bisonshandläggarens liv av Adam Falk. Idag jobbar flera kvinnor och män som bisonshandläggare. Bisonshandläggare är en tjänsteman som arbetar inom kommunen och utreder med människornas behov, hemtjänst, särskilt boende och personens liv. Bisonshandläggarens arbetsuppgifter är att utreda med personer med funktionsnedsättningar, äldreboende och vilken stöd som personen har rätt till. Biståndshandläggare jobbar även laga om stöd till vissa funktionsnedsättningar. Det är biståndshandläggare som avgör om du får rätt till stöd eller inte. För att kunna bli en biståndshandläggare måste du gå på en utbildning, till exempel universitetet. Det kräver också socionomutbildning. Höga betyg krävs innan du blir en biståndshandläggare. Det krävs mycket kunskap om bedömningar, lagar, bemötande, uppföljning, utvärdering, samhället och mycket mer. Biståndshandläggare jobbar mycket inom kontor och utreder vilka personer som har rätt till stöd eller inte. Rätt med sina insatser är viktiga för alla. Bli en biståndshandläggare idag.